Jag heter Kerstin Olsson. Jag började engagera mig här på Amnesty Grupp 9 i Hörby 2013 i samband med att jag just blivit pensionär. Då kände jag ett behov att komma ut bland folk, vara verksam och ha en vettig sysselsättning. Min bana här på Amnesty i Hörby började i klädgruppen. Jag blev ganska tidigt engagerad som suppleant i styrelsen, senare ordinarie och numera sedan ett antal år har jag posten som sekreterare och även kampanjansvarig. I 40 år har handlingen funnits och det hela började med att ett gäng aktivister 5 år tidigare hade startat en aktion genom att skriva brev till samvetsfångar och de demonstrerade på gator och torg för att sprida sitt budskap. Efter 5 år föddes idén att starta en butik för att finansiera gruppens arbete med aktivism och på den vägen är det. I grupp 9:s butik säljer vi de gåvor som hushållen i Hörby med omnejd har skänkt. Och utbudet är brett, allt ifrån skruv till kläder kan man säga. Vi har öppet 3 timmar 2 gånger per vecka. Och inför försäljningstiderna så sker mycket arbete med att sortera, hämta varor, prissätta dem och bära in dem i butiken. Även städning och pyntning i lokalerna ingår för att göra varorna attraktiva. Dessutom kräver det här gamla huset arbetsinsatser för att hålla det i skick. Aktivism är för mig ett sätt att ta ställning och att ta ansvar. Och genom den verksamheten som vi bedriver här så gynnar vi både miljön genom återbruk av använda varor samt Amnestys grundtankar om mänskliga rättigheter. Vi skänker hela vårt överskott till Amnesty International och genom åren sedan vi startade för 45 år sedan så har det blivit en summa på runt 9,5 miljoner kronor. Sammanfattningsvis så vill jag framhålla att det är mödan värd att engagera sig för något som man tror på. Det ger många positiva känslor och gör att man kan känna sig nöjd och glad.